Och sluta med det här jävla finaste, snälla. Åh, fikar med finaste. Fikar med finaste, vidrigt för fan. Folk använder språk som de inte använde om sin partner för 5 år sedan, om någon de har träffat 2 gånger. Åh, fikar med finaste. Så fort man twittrar något av värde, typ så här nyknulla, då bara... Aah! Men vi vill väl inte veta att du har knullat. Det var väl jävligt onödigt att skriva det på Twitter. Vi vill väl inte veta att du har knullat. Jag vill inte veta att du har fikat! Okej? Okay. Jag är så stressad. Jag är så jävla stressad alltså, det är Twitter och Facebook. Jag har så svårt att få livspusslet att gå ihop. Fast det är en bild på mina muffins på Facebook. Okej. Jag tror vi har identifierat en bit du kan plocka bort ur ditt jävla livspussel om du känner dig stressad. Men jag var ändå inne på fejan för jag skulle lägga upp gravidmage i vattenbryn med. Alltid den jävla bilden. Spelar ingen roll om de bor vid vattnet. De åker ändå iväg. Nu åker vi, Roger. Nu ska vi ta den. Lägger upp den här. Folk börjar ljuga direkt. Åh, vad lyckliga ni kommer bli. Jävligt lyckliga första året i himmelriket det. Sällan de lägger upp bilder sen efter. När de sitter bredvid varandra och halvsover. Och snoret rinner i någon jävla soffa. De har inte tagit på varandra på 4 månader. Inte sovit på 2. Ringarna täcker hela ansiktet. Lycka till att hitta ett Instagram-filter som räddar den där bildjäveln. Har ni lagt upp någon jävla tvättbjörn eller vad är det för någonting?